Du ska vara skoppan bara så du klarar över det. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Du kan skifta stövsugarpåsen. Jag kan ju fan inte skifta stövsugarpåsen. Nej. Jo. Jag har aldrig gjort det. Jag växte upp med centralstövsugare. Det är på tid att du gör det. Ja, då måste du visa mig. Inte det bara att rocka upp och putta i ny. Ja, varför gör du inte det då? Alltså för helvete, hur är stövsugaren? Det är det här fanskapet. Du har inte pluggat den i. Nej. Jag tror den där bråkar mer än den andra. Jag tänkte på det helt annat. Vad som suger bäst. Ja. Jag har inte pengar på vad som suger bäst. Åh, oh, herregud och fan. Jag skulle vilja vaska den för 2 veckor sedan jag lagde mat i den. Jag stilte den i gangen för att den skulle stå kallt och jag glömde av den varje gång. Jag brukar inte se mig så nöje om när jag går i gangen för det är så mycket söppel. Stövsuger du då? Nej, jag har ju skiftat pose till dig. Ja. Ja, till dig. Jag har blöd dock till dig. Ja. Ser du, Danny? Oh.